Jetzt sieht man es ganz rot. Das ist sehr schön. Kommt erst in 18 Jahren wieder. Tschüss. Das war mein Geburtstag. Eine Minute. Blumen vom Garten. Wasser wird schön. Tschüss. Secondhand-Wasser. Min nya fågelvalp, så fin tycker jag. Visar vi midsommar till. Du, det är inte midsommar nu, men det är höst och det är så lite speciellt. Lite som passar så här med guldviva och kulina. Så mystisk stämning just nu. Jag har så mycket besök att döda också. Och ta kontakt alltid så lite vid hösttiden. Inte så mycket, men lite. Du lindar av holvan den midsommarkrans och vinden. Blodmån. Mån finns det nyss. Det är så XXL. Det ser lite dråt. Alltså har jag ett. For 7 minutter var jeg ganske råd. Sånn, ja. Nei, det fikk jeg så filme. Av Vanessa og koke. Og den kamera. Åh, det sitter lesegås. Så rundt. Ser jeg mitt mag. Ganske råd. Lesig. Og så får du meg et ljus. Klaff godt. Den vandit på. Du skrattar åt mångubbens benvita glans som högt över tallen står. I natt ska du dansa vid svart ramarsan i lånans isbrånans på glödande järn. I natt där du bjuden av dimman till hans, där hålls dina kullina går. Nu tager du. Månen från blåbergets kam att ge dig en glorias sken. Och himlet som havlas i gölarnas lam blir fåglar på flygande ben. Nu far du till Mosslinda mo, där hålls dina kullina kullfina bo. I natt ska du somna vid svart ramarstam, där natten och mossan är len. Fin, trevlig höst. Nej, så knutset moment. Det ser annars låse. Så spelar vi det mot det lite mer.
lika lilla halatten. Vi andrar vad du är. Fällan lockar min sin. Liten björn i skyn. Lika lilla halatten. Vi andrar vad du är. Det är alldeles en bit som renoverta. Kul. Dra i mig himmel av kanten. Tjus! Nu är det paus. Jag ska ta lite den ja. Schwarze Kühe, das sieht man sehr selten. Ja, das ist der Fuchs eingestanden. Oder ist er? Schwarze Kühe aus in Schweden, ich glaube, ich habe nie gesehen. Kommt da nur rein? Ich glaube, es ist afrikanische.